anledningen till att jag började med bil- och däckservice. Det var egentligen redan när jag gick i gymnasiet började jag och tänkte att jag skulle sälja lite bilreservdelar och grejer från till kompisar och sen så ja, ville starta ett företag helt enkelt. Och då av en tillfällighet så kom jag i kontakt med en kille som sålde däck. Och då började jag sälja däck. Ja, i den vevan var det. Och det var 42 år sedan. Så att tiden går. Jag kan säga att vi byter ju inte bara däcken utan vi ser till så att däcken har rätt lufttryck, det är rätt mönsterdjup på dem, både så att det uppfyller lagen men framförallt så det uppfyller säkerhetsaspekter och vi ser till så att det är rent bakom fälgar och det är rätt hjulmuttrar på och hjulbultar och att däcken kanske är balanserade så att de verkligen fungerar bättre på bilen. Eller körupplevelsen blir bättre. Beträffande att byta däck på bilar, det börjar bli mer och mer komplext. Det är liksom inte alltid så enkelt som det var förr. Man tog sin domkraft eller garagedomkraft och bytte däcken och hjulen. Men idag är det väldigt viktigt att man lyfter på rätt ställe. Kollar däcken riktigt så att de liksom verkligen fungerar. Så visst, många personer som är duktiga på detta eller kan säkert göra det hemma kanske också. Men det är något speciellt om en fackman gör det, som gör det varje dag och vet hur nya bilar fungerar och ja, har en bra lösning. Jag tycker ju att ni kan vända er till mig som fackman och få ett råd eller ett tips på vägen. Antingen vi gör det eller du gör vissa delar av jobbet själv så tycker jag att förlita er på min kunskap. Jag hade en slogan så här, vi behandlar en bil som om den vore min egen. Så tittar jag på min egna bil så såg den inte så bra ut så att jag vågar inte använda det längre.